att skapa gemenskap på en arbetsplats, trivsel, med människors inbördes relationer, det är ju liksom grundförutsättningen för att det ska kunna bli bra. Sen kan man ha hur mycket metoder och modeller och allt möjligt sånt här att jobba med, men det hjälper ju inte så mycket om inte de människorna som ska göra detta trivs tillsammans. För ett par år sedan så var jag på en arbetsplats. Det var ett sorts varulager, om ni tänker IKEA, fast något lite mindre. Folk som kör truckar, folk som packar för hand hit och dit. Och jag var på en arbetsplats och tänkte, kan det här vara en kul arbetsplats? Ganska trist uppgifter egentligen och ganska lätt att lära sig. Dog vi inte med en dag så kunde man det här. Men tänk på den arbetsplatsen, där hade man en enorm arbetsglädje. Och jag frågar, men hur bär ni er åt för det? Och då säger de till mig att jo, men det beror på att vi bryr oss så mycket om varandra. Vi tar hand om varandra, vi lyssnar på varandra, vi stöttar varandra, vi känner varandra, vi är nästan lite som en familj. Och då tänkte jag, det ligger någonting i det här. Hur vi är mot varandra. Och det här sista området att jobba med gemenskapen, det som är ännu mer fiffigt med det är att här kan ju faktiskt alla hjälpas åt på en arbetsplats. Det är ju inte bara chefen som har ansvar för att göra gemenskap, eller hur? Utan här har vi ju alla ett ansvar och alla också en möjlighet att göra saker. Hur vi liksom ser på saker och ting är ju väldigt olika. Och jag skulle vilja säga att det här med attityd är otroligt viktigt på en arbetsplats. Vad är det för attityd jag kommer med till ett arbete? Till mig själv, till uppgiften, till de andra människorna som finns på den här arbetsplatsen. Och där har ju bara jag ett eget ansvar för vad jag tycker och tänker. Vad är det för tankar jag har när jag går till jobbet på morgonen? Och för fan, inte en dag till. Och den där rapporten som inte blev klar, hur ska jag hinna, hur ska jag orka? Och så har jag möte och den där Jonas som är så himla jobbig att göra med. Hur fasen ska jag orka sitta med honom i möten en hel timme? Och sen måste jag ju passa där Lisa ska till dansen och Johan han ska på fotbollsträning. Ja, alltså det här kommer att bli katastrof. Och det är ju så med våra tankar att det blir ju väldigt självuppfyllande tyvärr alltså. Och risken är ju ganska stor att dagen kommer att bli en katastrof. Men om man istället tar ansvar för sina tankar och tänker att jo, men idag det kommer att gå bra idag. Alltså jag blir säkert, jo, jag kommer att bli klar med den där rapporten. Det blir fint. Och Jonas honom, ja, man får väl dissa honom lite som att ta honom för vad han är liksom. Så är ju sannolikheten att det här ska bli ganska bra då mycket större. Så hur jag ser på mig själv, hur jag ser på andra och hur jag ser på mitt arbete, det är jätteviktigt i sammanhanget. Och där är bara jag själv som kan reflektera över hur vill jag ha det.